Vänta, vänta, vänta. Jo. Vi ska ta... Ups. Jag ska bara få... Vänta, jag ska flytta till den här. Här tror jag att jag kan få en bättre projektion. Vi hade ju en som var så bra precis i början där, gumman. Vad gjorde du av den då? Här har vi. Oh, hej. Ja, och hjärtarna pickar på så fint och bra så. Det är trångt här. Det är nog många bebisar där inne.